Tack så mycket. Tack. Ja, Erik Rödes saga och Grönlänningasagan. Två eh, isländska sagor nedskrivna på 1200-talet, tror man. Även om de äldsta bevarade texterna snarare är från 1300-talet. Och man tror också att före 1200-talet en muntlig tradition går tillbaka till den tid som sagorna utger sig för att handla om. Ungefär runt år 1000 när, enligt dessa två sagor, eh, vikingarna, alldeles mot slutet av vikingatiden upptäcker ett nytt rikt land i väster, Vinland där man brukar sätta likhetstecken med Nordamerika. Vad som sällan kanske kommer fram när man pratar om de här sagorna är att de innehåller två kvinnor i centrala och drivande roller. Gudrid Torbjörnsdotter och Frejdis Eriksdotter. Och det är kanske inte riktigt är den bild vi brukar ha av kvinnor på vikingatiden, att de seglar iväg och upptäcker Amerika, så att säga. Jag heter alltså Stefan och kom första gången i kontakt med detta ämne, kvinnliga gränsöverskridare under medeltid och även vikingatid. När jag läste historia vid Göteborgs universitet för ganska många år sedan nu. Som ni märker så har jag inte kunnat släppa det utan det har blivit eh, föreläsningar, en podcast och nu senast två böcker. Och bland dem oerhört många fascinerande historiska kvinnor som finns så intar Gudrid och Freydis lite av en särställning i det att vi känner till ganska få kvinnliga upptäckare, i synnerhet så här tidigt i historien. Det vill säga intar en särställning om de nu har funnits. För vem vet, det är ganska länge sedan man accepterade isländska sagor som historiska källor. Det gjorde man under 1800-talet, men sen i början av 1900-talet kom bröderna Weibull, två historikerbröder, och införde den moderna källkritiken i svensk historieforskning. Och sedan så har man på sin höjd använt sagorna mer för att försöka leta sig fram till mentalitet och tankesätt vid den tid som sagorna skrivs ned. Men Jag tänker att vi ändå ska, den närmsta timmen eller så, titta närmare på de här sagorna. För det finns nämligen en eh, omständighet som tyder på att eh, vi kanske ska sätta lite större tilltro till de här sagorna och till Gudrid och kanske även Freydis, än många andra isländska sagor. Men vår första fråga får snarare bli, hur är det egentligen överhuvudtaget med kvinnor och resande under vikingatiden? För ifall kvinnor överhuvudtaget inte reste på den tiden så kan vi nästan och hem direkt höll jag på och säga. Det är, vi behöver ha någon slags tecken på att Gudrid och Frejdis överhuvudtaget kan ha gjort detta. Och då passar det bra att ta fram en karta. För när det gäller individuella resande kvinnor så finns det såvitt jag nu känner till väldigt få belägg. Vissa runstenar i Uppland talar om kvinnor som möjligen kan ha åkt på pilgrimsfärd efter att väl Eh, kristendomen kom in. Eh, annars är det värre. Bättre tur har vi om vi tittar mer på kvinnliga vikingar som grupp. Där har vi till exempel här nere eh, på Östersjöns södra kust ett antal handelsplatser som alla dyker upp i början av 700-talet och sedan försvinner en efter en under 800-talets gång. Så de finns mellan 100 och 200 år kan man säga. Och De här platserna är lite speciella i det att arkeologerna har hittat i princip fullskaliga eh, skandinaviska samhällen utanför Skandinavien. Här finns de föremål som man väntar sig att hitta om man gräver upp kanske mer uppåt våra breddgrader. Här finns eh, vikingagravar, gravar av skandinavisk typ och inte bara mansgravar utan även kvinnogravar och familjegravar. Så här har vi ett första tecken på att kvinnor, hela familjer, verkar ha rest söderut. Går vi något väster om detta till Danelagen. Det är ju detta område som vikingar från 865 erövrade och behärskade under ganska lång tid i nordöstra England. Där har man länge tänkt sig att det var en rent manlig affär, den här erövringen. Men en arkeolog som heter Shane MacLeod publicerade 2011 eh, rön där han tittat på till exempel eh, gravar av skandinavisk typ i Danelagen, erövrarnas gravar så att säga, och funnit att det är i princip lika många mansgravar som kvinnogravar. Eh, så det verkar som att ända från början ända från 865 eller allra senast något decennium senare, tror jag han skriver. Så har även kvinnor funnits med, funnits med på skeppen till Danelagen. Vi kan även titta på det här med DNA-studier. Som ni vet så har man ju på många håll försökt analysera befolkningars DNA, se ifall det finns spår av att kanske det liknar genetik på andra platser i världen och på det sättet försöka spåra hur människogrupper har rört sig i det förflutna. När man har gjort det på Island så har man funnit att där när Island koloniseras i slutet av 800-talet, början av 900-talet så är det, inte alltid men ofta, skandinaviska män som skaffar barn med kvinnor från Brittiska öarna. Vilket stämmer ganska bra med att vi har skriftliga källor på att många av de som koloniserade Island inte kom direkt från Skandinavien. De hade skandinavisk bakgrund men hade varit och härjat, handlat eller vad de nu hade gjort på Irland och även andra delar av Brittiska öarna. Däremot samma undersökningar i norra Skottland på det genetiska materialet hos befolkningen där. Där kan man se eh, säger genetikerna i alla fall, att det är skandinaviska män som skaffat barn med skandinaviska kvinnor. Här verkar kvinnorna ha varit med på båten, så att säga. Ehm, och det hade varit intressant att ha liknande studier från andra platser i den vikingatida världen. Men tyvärr så tittar man oftast bara på sånt genetiskt material som ärvs på mansidan Man kan se papporna många generationer bakåt. Men det är så vitt jag vet bara på Island och norra Skottland som man i alla fall för vikingarnas del har tittat även på sånt genetiskt material som ärvs på mödenet Så det är bara där som vi har koll på mammorna, många generationer bakåt. Däremot så kan vi för nordvästra Englands del lägga till språkstudier, för där säger språkforskarna att tittar man på ortsnamn som tycks ha uppkommit på 900-talet så finns där ett så pass stort inslag av fornnordiska att man verkar i det här området ha talat fornnordiska på 900-talet. Och Det säger man tyder på att även här är invandring av både kvinnliga och manliga skandinaver eftersom det finns en anledning att det kallas för modersmål Ifall föräldrarna har olika språk så är det ofta moderns språk som barnet lär sig först och lär sig bäst. Så hade det varit enbart manliga vikingar som kommit här och erövrat och skaffat barn med lokala kvinnor så hade fornnordiskan säkert kunnat bli den styrande elitens språk. Men inte eh, nödvändigtvis det allmänna språket som påverkar ortsnamnen alla andra hade troligen fortsatt prata ja, fornengelska ett språk, på, eller fornengelska, äldre ett keltiskt språk beroende på vad som fanns i området redan innan. Eh, vi kan förresten komplettera också Shane McLeods delar där danelagen med en forskare som heter Körshow som tittat på fördelningen av skandinaviska smycken i kvinnogravar från 800-tal och 900-tal och också kommit till slutsatsen att det verkar ha funnits gott om vikingatida kvinnor i Danelagen. Ehm, ja, skandinaviska kvinnor menar jag förstås, i Danelagen. Så kort sagt, så från olika områden med olika forskningstekniker så får vi mer och mer en bild av att ifall vikingarna skulle eh, göra mer än att bara plundra eller handla och sen åka hem igen. Om de tänkte sig att stanna kvar så tog de med familjer och kanske även singelkvinnor, det är svårt att säga, men även kvinnor var med på skeppen. Vilket givetvis är fullständigt logiskt. Det måste vara bra, bra mycket lättare att starta en stabil ny bosättning i ett främmande land, kanske ett land som man nyss erövrat från någon annan och som därför inte alldeles säkert om man har med sig hela familjer, snarare än att man ska försöka skapa nya familjer. Antingen genom att plötsligt bli överens med de folkstammar som man just har besegrat för att få tag på landet. Eller mer krigiskt, genom att röva bort kvinnor. För eh, på den här tiden var familjen inte bara en social enhet, utan även en produktionsenhet. Standardvikingen hade knappast stora mängder trälar och tjänare som kunde hjälpa till att bruka jorden. Man behövde vara en familj som hade en gård och fick saker och ting att fungera, vilket måste ha varit bra mycket lättare om man var överens och kanske hade kommit samtidigt från samma ställe och ingen hade kidnappat den andra parten. Om ni förstår vad jag menar. Så detta är inte ägnat att förvåna, men vi skulle kunna säga att forskningsrön och sunt förnuft överensstämmer och det är ju alltid en trevlig situation. Så Med tanke på att det är de här sagorna som vi nu ska komma fram till, det de beskriver är en kolonisation, ett försök att kolonisera Vinland. Och med tanke på att kolonisationsförsök verkar inbegripa både män och kvinnor så ska vi nog inte vara förvånade över att kvinnor dyker upp i de här sagorna. Och när vi ändå har kartan uppe så tänkte jag också passa på att visa den väg som man tror att, i en hypotesen i alla fall, om man skulle segla från Grönland som sagorna beskriver till Vinland, då gjorde man troligen så att man först seglade norrut längs Grönlandskusten, tog sig över havet till Baffin Island vilket skulle kunna vara identiskt med vad sagorna kallar för det klippiga Helloland. Det Det Baffin Island det är tämligen klippigt i alla fall. Vidare utefter Labradors kust, möjligen identiskt med det skogiga Markland, även det skulle stämma in ganska bra. För att till sist komma ner till Newfoundland. Varför slutar pilen just vid Newfoundlands nordspets? Det kommer vi att komma fram till, även om jag tror att minst hälften av er redan vet alldeles utmärkt detta. Um, först ska vi titta på sagorna igen, och lite mer ordentligt se vad de innehåller. Tyvärr har vi inte tid att göra en djupdykning i dem, men vi tar en snabb sammanfattning filtrerad på just kvinnorna i den, vad de dyker upp, vad de gör för någonting. Och om vi då börjar med Erik Rödes saga så börjar den, Gudrids tråd i den, Börjar lämpligt nog med att Gudrid introduceras. Hon föds på Island men familjen emigrerar till Grönland mycket på grund av faderns ekonomiska problem. Gudrid presenteras som duktig och vacker. Och det här med vacker under medeltiden Det anses också innebära att hon är god och allmänt bra människa. Det yttre anses speglade inre. Väl på eh, Grönland när man kommer fram till Erik Rödes eh, gård efter många äventyr. Erik Röde är den som hittat och koloniserat Grönland eh, och som man också får mark av. Eh, där gifter sig Gudrid med Eriks son Torsten. Det är ett bra Gifte Eriks familj är ju som sagt den första på plats. Förmodligen gott om bra land och så vidare. Men Torsten avlider snart i en epidemi. Det innebär att Gudrid blir enka. Och här kan vi göra en snabb blick in vad vi vet i övrigt om den tid där sagorna skrivs ned. Möjligen gäller samma sak även om den tid som sagorna handlar om, 200 år tidigare. Nämligen det att änkor hade kontroll över sin egen egendom på ett sätt som ogifta kvinnor och gifta kvinnor inte hade. I deras fall så var det först fadern och sedan maken som skulle agera förmyndare. Men som enka bör Gudrid kunna ha haft kontroll över sina tillgångar på ett helt annat sätt. Dessutom så tar hon arv både av Torsten och även av fadern som dör nu. Detta var ett sätt kvinnor kunde bli markägare på eh, genom att ärva. Även hemgift och morgongåva kunde bidra till att kvinnor blev markägare. Så Gudrid är inte bara änka, hon är en tämligen rik änka. Och nu lägger den eh, rikeköpmannen köpmannen Tor till på Island. Han friar till Gudrid, de två gifter sig, och det är där Vinland kommer in i bilden. För vid det här laget har Vinland upptäckts av Erik Rödes andra son Leif, Leif Eriksson. Han har varit där och utforskat lite grann, men verkar inte vara särskilt sugen på att själv kolonisera. Han har förmodligen redan en egen rik gård på Grönland redan. Men Gudrid och torfinn är mycket inne på att de ska skapa sig ett nytt liv på Vinland, en permanent bosättning. Och de utrustar en rejäl expedition. Enligt sagan är det fråga om tre skepp med totalt 160 människor plus boskap. Så det måste varit väldigt stora skepp om inte sagan överdriver här. Man seglar iväg den väg som Leif har beskrivit, Helloland, Markland, till slut Vinland och upprättar en bas på den så kallade Strömsön, en ö i en fjord. står det. Där upplever man en hård vinter och där föds också Torfins och Gudrids första son, Snorre. Sedan när våren kommer så ger man sig av på en norrut längs Vinlands kust, än söderut. Den norrut försvinner spårlöst. Den som går söderut, som leds av Torfinn och där Gudrid möjligen är med. Det finns här två versioner i sagan, en där Gudrid följer med söderut, en där hon stannar på Strömsön och så att säga håller ordning på den första basen tillsammans med en del av manskapet. Men den södra expeditionen hittar i alla fall ett varmare land där, som det står, boskapen kan gå ute året om. Man har tydligen kommit en bit söderut. Och där upprättar man en ny bas, hopp. Eh, och där träffar man också på skrälingar. Detta ord är vikingarnas namn på inuiter på Grönland. Och man har funderat på, ifall nu detta är Nordamerika, vad är det då för folk som avses här? föreslagits, Micmac, men det kan också ha varit ett folk som vi inte känner till idag eftersom de utrotades när europeer började komma dit i större mängd under, efter medeltidens slut, helt enkelt. Det kan också vara inuiter i fråga om. Jag fortsätter här att säga skrälingar eftersom det är det som det står i originaltexten och eftersom vi inte vet vad det annars kan ha varit för folk. Dessa skrälingar börjar man först handla med. De vill gärna byta till sig vikingarnas vapen, det får de inte. Däremot rött fint tyg som man har med sig vill de gärna ha i utbyte mot sina skinnvaror. Men sedan skräms skrällingarna av nordbornas boskap, den tjur som är aggressiv. Då springer skrällingarna iväg och kommer tillbaka med en anfallsstyrka. Det verkar som man har sett detta som ett angrepp. Det blir en hård strid, fortsätter sagan. Hon blir tvungen att fly ifrån Hopp, från basen, in i skogen. Och där dyker Frejdis Eriksdotter upp. Hon har nämnts en gång redan, det nämns där eh, här uppe att hon följer med på expeditionen tillsammans med sin make. Hon är Erik Rödes dotter. Här dyker hon för första gången upp i handlingen lite mer ordentligt. När hon eh, säger, ropar efter de flyende männen att de inte borde fly utan uppföra sig som karar och fortsätta slåss mot skrällingarna och att eh, det här borde inte vara något problem för dem. Och som hon säger, ifall jag själv hade vapen så skulle jag slåss bättre än någon av er. Nu har hon inget vapen så hon försöker istället följa med i flykten in i skogen. Men hon är gravid och kan inte röra sig särskilt snabbt. Skrällingarna kommer närmare och närmare bakom henne. Men då snubblar hon över en av de flyende männen som har dödats av en skrälings slungsten. Vi får den pikanta detaljen att stenen fortfarande sticker ut ur huvudet på honom. Och då tar hon hans svärd och gör sig beredd att slåss mot skrälingarna. Och där följer en svårtolkad episod där Freidis blottar ena bröstet och slår med svärdet mot det, flatsidan av svärdet får vi anta, vilket skrämmer skrällingarna så att de ger sig tillbaka till sina båtar och paddlar iväg igen. Jag har ingen riktigt bra förklaring på detta. Möjligen kan man tänka sig att om skrällingarna har uppfattat de här vapnen som på något sätt magiska eller kraftfulla. Man vill inte bli ovän med en kvinna som bankar på sig själv med de här vapnen kanske möjligen finns en viss logik i det. Men varför Frejdis skulle göra så till att börja med är för mig något oklart. Ni får gärna berätta för mig efteråt ifall någon av er vet. Eh, hur som helst så kommer männen ut ur skogen och dammar av sig lite grann och tackar för, för hjälpen. Eh, sedan lämnar man hopp. Man seglar tillbaka till Strömsön, letar efter den norra expeditionen. Men där blir en av expeditionsmedlemmarna nedskjuten. Inte av vad som helst, utan av en enfoting. Alltså en enbent, blixtsnabb sagovarelse som dyker upp här i sagan. Det är ett antal övernaturliga inslag som jag har hoppat över. ska sägas. Här kommer ett av dem till. Torvald Eriksson blir ihjälskjuten av en enfoting. Till slut så måste man återvända till Strömsön. Man uthärdar ännu en hård vinter där de män som saknar kvinnligt sällskap börjar bråka med de män som har med sig hustrur. Här får vi alltså en indikation på detta att man tar med sig, i alla fall enligt den här sagan, tar med sig eh, familjer när man ska ut och kolonisera. Till slut, när våren kommer igen, så ger man upp och seglar hem. Det det är uppenbart att att inte kommer att hålla. Flera har redan blivit dödade. Det är osämja bland kolonisatörerna. Man seglar tillbaka till Grönland. Och Sagan slutar med ett påklistrat slut. kan man tycka. Där Vi får reda på att Thorfinn och Gudrid återvänder till Thorfinns gård på Island. Där de slår sig ner, där Gudrid först hamnar i konflikt med sin svärmor. Men detta går över när svärmodern förstår hur bra Gudrid är på alla sätt. Och vi får till slut reda på att eh, familjens ättlingar, att där finns tre biskopar, så det var en mycket framgångsrik ett. Det här slutet är som sagt märkligt för man kan fråga sig ifall nu Torfin hade en gård och en gammal mamma som väntade hemma på Island. Varför ger han sig iväg på vad som uppenbarligen är ett försök att permanent bosätta sig i Vinland? Vi ska återkomma till detta. Vi ska snabbt också titta på Grönlänningasagan som i många delar stämmer med Erik Rödös saga men som också avviker på sina håll. Här börjar det med att Leif Eriksson utforskar Vinland. På väg hem hittar han skeppsbrutna på ett skär. Det är bland annat Gudrid och den som i den här versionen är hennes första make, Normannen Thorir. De var på väg med kolonisatörer till Grönland. Nu får de hjälp att komma dit av, Erik, förlåt, av Leif. Men där hos Erik Röde avlider Thorir. och Gudrid gifter om sig med Torsten, precis som i andra sagan. Även här dör Torsten i en epidemi. Gudrid blir rik enka, Torfin Carlshemne dyker upp, den rike köpmannen. De gifter sig och eh, även här ger man sig på att utforska Vinland. Men med något mindre eh, kolonisationsstyrka. 60 män och 5 kvinnor plus boskap talar den här sagan om. Här har man fått låna levsbodarna. Det är inte fråga om Strömsön, utan man bosätter sig i den bas som Leif Eriksson upprättade när han var över. Leifsbodarna, Leifsbodir. Och det är också där man träffar skrälingar som kommer ut ur skogen i början av den första vintern. Och även här vägrar man att byta bort sina vapen. Men man har ändå byteshandel, dock inte med rött tyg, utan med mejeriprodukter. Och Där tänker man kanske först när man läser att vad i herrans namn mejeriprodukter. Men eh, här har, antingen går det här tillbaka på en verklig händelse eller så har en medeltida författare tänkt till, skulle jag säga. För det framgår tydligt att skrällingarna inte har någon boskap. Även här blir de skrämda av nordbornas kor och tjurar. Även om det inte går så långt att det leder till ett angrepp. Och det är klart att då har de knappast heller ost, eh, smör och allt vad det nu kan vara för någonting. Så kanske är det här är otroligt lockande. Kanske varje skräling vill pröva på den här exotiska maten. Ehm, I alla fall så verkar man inte vara alldeles bekväm i detta att det redan finns folk på Vinland. När skrällingarna har givit sig av befäster man levsbodarna. Vi får också även här reda på att Gudrid och Torfins son Snorre föds här den första hösten. Följande höst kommer återigen skrälingar dit, den här gången i större mängd. Man vill återigen handla. Men den här gången försöker en skräling stjäla ett av vikingarnas vapen, säger sagan. Och Den här skrälingen dödas och därmed så är kriget ett faktum. En strid utbryter utanför den palissad man har byggt kring levsbodarna. Det slutar med att skrälingarna drar sig tillbaka. Men... Vid det laget så har man insett det att här har man bara att segla hem igen. Det är alldeles för hårt motstånd. Det är alldeles för farligt att stanna kvar och fortsätta kolonisera. Men sagan innehåller även en annan berättelse om ett kolonisationsförsök. Och här dyker återigen och dotter upp. Men här är en bra mycket mindre smickrande ljus. Det sägs att hon är otroligt girig. Hon har gift sig med sin man enbart för att han hade pengar och hon kontrollerar honom fullständigt. När två rika isländska bröder lägger till på Grönland så övertalar hon dem att man ska försöka kolonisera Vinland tillsammans. Men efter att ha lurat dem löpande under hela resan över och dessutom väl på plats så övertygar hon sin make om att islänningarna har misshandlat henne och kräver att han tar livet av dem allihop, för annars är han ingen riktig kar. Och Då samlar maken ihop stridsfolket som är på deras sida, angriper islänningarna när de sover och leder ut dem en efter en ur deras hus. Och för varje islänning som kommer ut beordrar Freidis att han ska avrättas. Till sist så återstår bara de fem kvinnor som har följt med på islänningarnas skepp. Och det är ingen av männen som vill döda kvinnor. Vad göra? Eh, med nordisk, höll jag på att säga, korthuggenhet så säger Freidis ge mig en yxa och slår sedan personligen ihjäl de här fem kvinnorna i vad som måste likna en scen ur Motorsågsmassakern. Eh, och sedan så säger hon att ingen får berätta vad de har gjort för nu så tar de ju vikingarnas grejer och seglar hem igen. Det hela verkar bara ha varit ett mycket omständigt rånmord. Eh, och även här får vi efter allt detta blodiga med Freydis så får vi även här ett ganska påklistrat slut. Där vi får reda på att Thorfinn och Gudrid bosätter sig på Island. Eh, här får också Gudrid göra en pilgrimsresa och sen blir nunna och eremitkvinna när hon kommer tillbaka till Island igen. Även här kommer påpekandet att av deras ättlingar så blev tre stycken biskopar. Vad ska vi göra med de här sagorna egentligen? I vilken utsträckning vågar vi tro att någonting av det här har hänt? Det är som sagt, så vitt nu man har kunnat se och ta reda på så är det fråga om att det har varit muntlig tradition under kanske 200 år innan detta har skrivits ner. Och när man har forskat på muntlig tradition så har man kunnat se att berättare gärna anpassar sin berättelse till den publik man talar om för när, med för närvarande. Ifall publiken verkar tycka att det är lite tråkigt så tar man kanske och lägger till den här renfotingen som får skjuta ihjäl Torvald Eriksson för att nu bara ta ett uppenbart exempel. Det är Muntligt traderade berättelser är inte speciellt stabila. Även skriftligt traderade ändras för all del, men där kan det gå längre tid mellan att berättelserna skrivs av. Så det blir vanligen en långsammare förändring. Men det verkar troligt att mycket har förändrats i de här berättelserna under 200 år av återberättande. Vi skulle till det kunna föra alla de här övernaturliga bitarna av vilka jag har utelämnat ett par grönländska zombies och en spådom i alla fall. Och en otroligt märklig episod med där Gudrid i Grönlänningasagan plötsligt när hon sitter vid Snorres vagga får besök av en märklig kvinna med omänskligt stora ögon. Jag har själv svårt att tänka annat än japansk animation när jag läser det. Men <går> även där har vi alltså en övernaturligt inslag. De kan vi kanske stryka rakt av, men vad annat kan ha lagts till som inte har funnits med från början om vi nu tänker oss en ursprunglig berättelse? Eh, hela Freydis härinningar med yxan och så vidare i slutet av sagan skulle jag säga att vi behöver stryka. För det stämmer väldigt väl in på den medeltida misogynins, kvinnoföraktets, litterära tradition. Det här är en av de vanligaste Skurkarna i medeltida litteratur. Kvinnan som övertygar sin egentligen genom gode make att begå fruktansvärda illdåd. Det var hennes fel alltihop. Då. Så att det är, Den berättelsen är lite grann som om någon idag skulle säga att nu ska jag berätta vad som hände mig i torsdags. Och sen berättar hela handlingen till den senaste Hollywoodfilmen. Det, det, det stämmer lite för väl med vad vi har för berättelser i kulturen för att vi inte ska sätta frågetecken för det. Men vad är det då som gör att vi inte bara stryker alltihop? För man brukar som sagt inte längre se sagorna som att de faktiskt har så värst mycket av källmaterial, riktigt historiskt källmaterial att erbjuda oss. Jo, då får vi ta oss till 50-talet, 1950-talet. För vid det, den tiden så var det nog så de flesta historiker tänkte att det är, eh, de här sagorna är bara påhitt. Det är rena fantasier om ett rikt land, det förlovade landet borta i väster. En myt som finns i många kulturer. Men där utbryter en slags äventyrsberättelse. Och som alla äventyrsberättelser med självrespekt så börjar det med en mystisk karta. den här. Skalhållskartan. ritad i mitten av 1600-talet. Men det står på den att det är en eh, omritning av en numera försvunnen karta ritad på Island av skolmannen Sigurd Ste eh, här har den, Sigurd Stefansson Sigurdus Stefanius Islandus. Eh, som utger sig när han ritar denna i slutet av 1500-talet för att återge vad som är känt på Island under hans dagar om vikingarnas färder i väster. Det finns också en annan karta som tyvärr är för dåligt bevarad för att det ska vara någon idé att visa upp den här. Den danske biskopen Hans Paul Resens karta som även den visar hur vikingarna seglade i väst. Han ritar 1605. och Han skriver i titeln till kartan att det är en avritning av en äldre isländsk karta som är flera hundra år äldre, så vi hamnar någonstans nere på senmedeltiden. Men detta var ingenting som riktigt imponerade på 50-talets historiker. Man ansåg att det här var bara något man ritat utifrån Erik Rödes saga och Grönlänningasagan. Men två personer höll inte riktigt med om detta, nämligen paret Ingstad. Helge och Annestine Ingstad, ett norskt upptäckarpar. Annestine var arkeolog. Helge var jurist och upptäcksresande. en ganska ovanlig kombination får man säga. De menade de hade grävt ut på Grönland under 50-talet vikingatida bosättningar där, alltså där man gav sig iväg enligt sagorna när man skulle till Vinland. Och de hävdade nu att de kustlinjer som vi ser på skalhållskartan och även resens karta, de är... Eh, det kan inte riktigt vara avritningar från vad som sägs i sagorna för den här informationen finns inte i sagorna och den stämmer, ganska så bra i alla fall, med hur kustlinjerna faktiskt ser ut. Det stämmer bättre än vad kartorna från 1600-talet när våra två mystiska kartor ska ha kommit till vad man då visste om nordvästra Atlantens kustlinjer. Dessutom sa man så är det intressant här att Vinland, den vinländska halvön som det ser ut på den här kartan, Promontorium Vinlandie står det där uppe. Den jag ska ta och visa lite tydligare. Promontorium Vinlandie på latin. Här finns ju breddgrader och nordspetsen här har ungefär samma breddgrad som Irland sydkust och den plats där staden Bristol ligger på en modern karta. Och tittar man på en modern karta, på paret Ingstad, vad hittar man då på samma breddgrad om man rör sig bort över Atlanten? Jo, Newfoundlands eh, nordkust. Och som det är ritat här, Här är alltså, det ser ut som det är en fjord som går in mellan Promontorium, Vinlandie och Skrälingeland som det står här. Men det är faktiskt precis så det ser ut om man kommer norrifrån här och närmar sig i Newfoundland. Så är det sund som egentligen det är mellan ön Newfoundland och fastlandet. Det ser ut som att det är en fjord som går in. Det är troligen så här man skulle rita om man kom seglande norrifrån, vilket är den rutt man skulle behöva ta från Grönland. Så man gav sig av till Newfoundland. 1960 for Helge dit tillsammans med parets dotter Benedikte. Det är en hel upptäckarfamilj vi har att göra med där. Och man undersökte Newfoundland från eh, fartyg, från flygplan. Och på hösten så kom man till den lilla fiskebyn Lance och Meadows på Newfoundlands nordkust. Och där kunde lokalbefolkningen peka ut en plats nära byn som man kallade för det gamla indianlägret. För där kunde man se förhöjningar i marken som verkade vara rester av gamla byggnader. Och när man såg det så bör Ingstads hjärtan ha slagit snabbare. För det här såg precis ut som det de hade grävt ut på Grönland några år tidigare. Man hämtade över mamma Annestine med den arkeologiska sakkunskapen, fick resurser för en arkeologisk utgrävning och kunde snart konstatera att här fanns mycket riktigt eh, lämningar av byggnader som var byggda precis som de som man gräver ut från år 1000 i Norge, på Island och på Grönland. Fynden i fyndlagren såg också ut som de som man hittar i västra Skandinavien från den tiden och när man gjorde kol-14-dateringar av dem så fick man ett spann att de här föremålen kom från tiden 980 till 1020 ungefär. Det var alltså allt säkrare att paret Ingstad hade hittat en skandinavisk bas från omkring år 1000 på Newfoundland. Nu för tiden så har det varit flera utgrävningar där och man vet ganska väl hur den ser ut. Såg ut, ska sägas. Det här är ett foto av en modell där man har försökt rekonstruera. Vi ska inte gräva ner oss för mycket i det, för klockan går. Men ni ser här, vi har tre olika huskomplex, byggnadskomplex. Var och en bestående av ett långhus och en mindre byggnad. Eh, här uppe, två mindre byggnader. Det skulle kunna vara verkstäder, det skulle kunna vara trälhus. Man är lite osäker. På brandsäkert avstånd finns en smedja och en kolmila eller lämningar av dem. Och vid stranden har man hittat en plats där man verkar ha ägnat sig åt att reparera skepp. Och ibland när man gräver ut bosättningar så kan det visa sig att olika hus är från olika tider. Man har bott först på det ena stället, sen har det ramlat ihop, man tog ett annat och så vidare. Men här är det tämligen säkert att allt det här är byggt samtidigt. Vilket är en oerhörd arbetsinsats. Så där mellan 30 och 160 personer räknar man med har fått plats här. Och eh, då kan man ju tänka sig att det var meningen att man skulle stanna här ett bra tag när man låner ner så mycket jobb. Men kulturlagren verkar bara komma från några få år. Man har varit här några vintrar och sedan rest iväg igen och platsen har fått förfalla. Låter det bekant? Det är i princip det som sagorna säger hände. Man försökte kolonisera, det var för hårt motstånd från lokalbefolkningen, även försörjningsproblem. Man gav sig av hem igen och gav upp försöket. Och det här har ju då gjort att man har börjat titta lite mer noggrant på de här sagorna. Så vad kommer vi fram till egentligen? Här kommer den springande punkten. Vi har en skandinavisk bas på Newfoundland. Vi vet att kvinnor följde med när vikingarna skulle kolonisera. Vi har två isländska sagor som tyvärr har karaktären av medeltida historiska romaner. Väldigt mycket kan väntas ha ändrats, kan väntas ha kommit in i rent underhållningssyfte. Kan vi lita på något i sagorna? Kan vi till exempel tro att där sagorna är överens att de går tillbaka på någon slags första berättelse som vinlandsresenärer berättat när de gick av Båten, höll jag på att säga, när de kom tillbaka till Grönland. Kunde vi vara säkra på att de här två sagotraditionerna utvecklats separat? utan någon kontakt mellan sig Hade vi möjligen kunnat börja laborera med sådana tankar? Men båda dyker upp i isländska handskrifter. Båda har uppenbarligen funnits på Island, även om det finns vissa teorier om att sagan ursprungligen skrivits just på Grönland. Det finns alltså inget som hindrar att man har lånat element fram och tillbaka. Så att samma sak sägs i båda sagorna kan vara ja, rent lån inte göra uppgiften trovärdigare på något sätt. Eh, kan vi börja fundera på att eh, eftersom man verkar ha korrekt information om hur urbefolkningen eller den tidens lokalbefolkning i Nordamerika levde det här med att det verkar vara ett jägar och samlarsamhälle som man träffar på. Kan det innebära att man faktiskt har fått korrekt information efter att ha varit på plats? Kanske, men man kan lika gärna ha fått de intrycken från inuiterna på Grönland som man hade allt mer kontakter med under medeltidens gång fram tills att Grönland till sist överges under senmedeltiden av vikingarnas ättlingar. Ska man ta fram Någonting så här avslutningsvis som ändå tyder på att det kan ligga något bakom sagorna så är det just de här märkliga sluten som jag har pratat om. Både Erik Rödes saga och sagan slutar med att det är väldigt viktigt var Gudrid har bosatt sig. någonstans Vad hon har gjort, vad hennes ättlingar gjorde. Det här har forskarna förstås funderat på. och det man har kommit fram till är att det verkar vara eh, fråga om att de här sagorna skrivits ner i någon form av politiskt syfte. När det gäller Erik Rödes saga så visade det sig att där Gudrid ska slagit sig ner är alldeles bredvid klostret Reinestad som eh, grundas 1295 och vars första abedissa kan ha velat ha Gudrid som en slags historisk föregångare, en föregångare parallell. till sig själv Överhuvudtaget så verkar Erik Rödes saga ingå bland sagor som folk kring kyrkan Hålar på Island har samlat och skrivit ner för att stärka sin egen position. sagan där bosätter familjen sig vid Glaumbe, en gård där vi vet på 1280-talet att en mäktig familj bosatte sig. och På medeltiden var det lite av en grej att förknippa sin egen gård med en historisk kändis. För att ta ett svenskt exempel så var det troligen så som den heliga Birgitta blev så förknippad med Finsta. Vi har inte någon större indikation på att de faktiskt hade något med den gården att göra för att de som bodde på gården började hävda det mot slutet av medeltiden. Så möjligen så kan det vara så att den mäktiga familjen på Glaumbe har betalat för att få detta nedskrivet. Textproduktion på medeltiden var varken billigt eller lätt. Det var få som kunde det. Det tog tid. Det krävdes pergament och bläck och allt vad det var för någonting. Det är knappast något som någon har gjort för skojs skull. Men här har vi alltså möjligheten att politiska motiv med vårt språkbruk, PR helt enkelt, stärka den egna familjen eller kanske den egna kyrkan i första fallet, att något sådant ligger bakom. Och i så fall, ifall man hade sån nytta av Gudrid så tyder det på att man på 1200-talet mycket väl kände till vem Gudrid var och vad hon hade gjort. Det fanns fortfarande en stark tradition kring denna kvinna. Och det, skulle jag säga, tyder på att de faktiskt har funnits på riktigt, att här finns en verklighetsbakgrund. Det är för all del inte omöjligt att en helt påhittad berättelse blir så pass känd och berömd att folk börjar tro att den är verklig, att man börjar förknippa gårdar med den, och så vidare. Men de här berättelserna tycks inte riktigt ha den sortens karaktär. Till exempel så brukar sådana litterära superhits från medeltiden snarast handla om män. Det är svårt att hitta den sortens berättelser som har, som har kvinnor på en så framträdande plats som är fallet här. Så jag skulle säga att bakom alla enfotingar, grönländska gengångare och allt vad det nu är för någonting kan vi ändå ana konturerna av en ung enka på Grönland någonstans runt år 1000 som har gott om resurser, som gifter om sig med en köpman som också har gott om resurser. Och Tillsammans så gör de ett eh, försök att kolonisera, Island, eh, kolonisera Vinland. Eh, Frejdis är något mer, med tanke på att hon ändå förekommer i båda sagorna och är väldigt stridbar i båda sagorna, kan man fundera på om det även där går tillbaka till en historisk person, men där är konturerna svagare. Där har vi inte några gårdar förknippade med henne, eller kloster eller vad det nu kan vara. I alla fall inte så vitt jag har kunnat hitta. Men och avslutningsvis ska väl sägas också att när Adam av Bremen, krönikeförfattare, ungefär 70 år efter att allt detta ska ha hänt när han skriver om norra Europa och säger att han av Sven Estridsen, kung i Danmark, har fått reda på att det finns en ö som heter Vinland någonstans ute i Atlanten. Då skriver han också att kungen har sagt att den här är upptäckt av många. Det, är, det verkar alltså som att det är, det är kanske inte bara en expedition eller två expeditioner. Det kan vara ganska många som har varit över till Vinland, men ingen har stannat permanent. Vi vet alltså inte ifall den här basen som paret Ingsta hittade nödvändigtvis måste vara förknippad med Gudrid och Freydis. Men det är en klar möjlighet. Den stämmer till exempel ganska väl in, inte perfekt, men ganska väl in på sagornas beskrivning av bodarna. Så vi kommer inte riktigt fram till någon säker kunskap men jag skulle ändå säga att av de här vikingarna som har varit över till Vinland kan vi nog ändå våga tänka oss att en av dem hette Gudrid. Och Därmed så får jag så smått tacka för mig. Säga det att Skulle ni vilja höra mer om historiens kvinnliga gränsöverskridare? ett ord jag använder ibland. Men överhuvudtaget intressanta kvinnor i historien så är www.historieporten en plats där man bland annat hittar en podcast om detta. Och Givetvis måste jag också säga att alla era anhöriga vill ha minst ett exemplar av var och en av de här böckerna nu när jul kommer. Det är om kvinnliga gränsöverskridare under medeltid, ledare, läkare, härförare, soldater med flera och nedslag i historien för att överhuvudtaget föra fram ett antal kvinnor som inte är så kända i alla fall inte i Sverige idag. men som det finns alla anledning att vi bör känna till och som vi nog skulle känna till om de hade varit män. Slut på reklampausen. Tack så mycket. Tack. Tack så mycket.